Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra någonting som ni har frågat om jättelänge. Och det är vi ska testa concealer och foundation ifrån Lush. Och om ni inte har sett de här innan, så är det här alltså fasta foundations som kommer i den här formen. Så idag ska vi bland annat testa då concealern och foundationen. Och ni ska också få se hur den ser ut på mig idag när jag åker till jobbet förhoppningsvis. Någonting annat som vi ska testa idag. Eller för det första så har jag också ett setting powder ifrån Lush som jag tänkte så att det blir rätt fullt såhär. Ja, men alla Lush-produkter på basen liksom. Men det andra som jag vill prata om, som är så himla roligt, det är att Lush har släppt penslar. Och de tänkte jag visa er här först nu. Jag har några olika. Och Lush har släppt betydligt fler penslar än de som jag har. De är veganska, de är handgjorda, de görs på beställning. Alltså alla grejer, det är bara härliga saker. Jag kommer länka sidan sen. Så här ser det massa ut, det här är Kabukin, alltså foundation-borsten. Och har den ingen, den har ingen, vad heter det, vad den heter på själva, vad heter det, borsthuvudet, men den heter i alla fall BFF. Sedan är nästa pensel är People Powder, och den är jag så taggad på. Den kändes så himla mjuk när jag, när jag fick känna på den i butik. Vad jag förstår det som så finns inte allt det här. Foundationen och concealern och det är exklusivt för hemsidan. Medan borstarna finns, alltså det är olika sortiment i de olika butikerna. Wow, jag handlar ju på Lush Kungstorget här då. Eller foundation och concealer då är ju givetvis från hemsidan. Men jag är ju här givetvis och handlar på Lush Kungstorget. Och de är fantastiska där inne. Alltså verkligen. Det finns ingen trevligare och sötare personal alltså. Men i alla fall, det här är puderborsten. Den här känns jättebra, jag kan tänka mig att den här kommer vara riktigt nice för bronzer sen också. Sedan har jag, nej jag tar den här först. Det här är Glow to Town. Och det här är highlighter penseln. I am excited. Jag tror att det är den här som jag är mest taggad på. Den är lite pinchad så här, så den är nästan lite trekantig. Men jag tror att den här kan vara löjligt bra till highlighter eller för att sätta typ under ögonen och så. Så den är jag också taggad på. Den heter som sagt Glow to Town. Och den sista jag har, och den kommer jag tyvärr inte använda idag av den enkla anledningen att jag redan gjort mitt ögonsmink för att jag inte hade någonting från Lush då. Det är en, det här är en eyeliner pensel som heter Wing It. Och den här är ganska stor, de hade flera varianter på eyelinerpenslar, men den här tror jag verkligen att jag kommer tycka om, speciellt i typ detaljarbete och så. Så den här kommer ni få se löpande på kanalen, men idag kommer inte jag testa den. Men jag tar bort mitt hår lite. Jag ska också, jag plockade fram den här för jag var tvungen att prata om den. När jag var på Lash sist då plockade jag med den här hem. Det här är Avocado Co-wash Body Spray. Och det här är som en vanlig spray så här, kolla, vänta, jag gör så här. Alltså det kommer som ett moln av lukt. Och det här är alltså en saftig och syrlig doft av bergamot och Litsea Cubea. Det är i alla fall en väldigt söt men väldigt citrusig doft. Alltså den här är, jag bara älskar den, jag var tvungen att nämna den, jag har använt den här så mycket på senaste. Nu i alla fall ska vi köra igång. Och det första jag ska göra är att prima min hud. Och jag har en sån här liten primer från Lush. Och det här är helt enkelt en primer som man värmer lite. Så här funkar liksom produkten överlag. Nu stoppar jag naglarna i den. Jag har använt den här förut, den här har jag haft ett tag. Och jag brukar fokusera den på min näsa främst. Och här på mina kinder. För att jag har lite textur som alla andra. Och sedan har jag, har jag börjat bli lite oljig. Och jag ska säga en sak om den här foundationen vi snart ska prata om. Så är den kokosnötbaserad. Med andra ord, den är väldigt, väldigt, väldigt flottig. Och jag har ju inte testat den då, det blir ett första intryck idag. Jag har aldrig liksom så. Men det ska bli spännande att se hur den funkar. Lush grejer är ju, vad heter det, paketeringsfria. Givetvis kommer de med någonting så här när man skickar efter dem. Som foundationen och concealern, och det kommer i såna här små askar. Och man kan ju förvara det i det, men om jag gillar de här foundationen och concealern, då kommer jag gå, Lush ligger precis bredvid mitt jobb. Då kommer jag gå efter jobbet idag och köpa några plåtburkar. Men sen stoppar jag tillbaka den här, och det är samma sak med den här primer. Jag tycker egentligen om den, men jag använder den aldrig för att den ligger i min lilla papppåse. Jag måste bara ta bort
Men primern gillar jag i alla fall jättemycket. Jag tycker att den är återfuktande, den är lite utjämnande och framförallt så tycker jag att den håller sminket på plats runt näsa och mun och haka och sånt mycket mycket längre, vilket jag gillar. Vi ska väl börja med foundationen då. Vi får ta lite så här. Den kommer alltså så här i en liten ask. Ingredienserna på den här första ingrediensen är liksom extra virgin coconut oil. Jag är lite rädd för att jag bryter ut ganska enkelt utav coconut. Men vi får se. Så här ser den i alla fall ut. Det kommer som i en liten tändsticksask och sen kommer den i en det är lite papper runt och så ligger foundationen då. Så foundationen ser helt enkelt ut så här. Jag tror att den här lilla vaxgrejen är tänkt att man ska hålla i. Oj, vad krämig den var, kolla. Ja, i alla fall. Och den här har jag i färgen. Det stod här någonstans. Och gud, vad ska jag lägga den någonstans? Jag kan inte lägga ner den. Vi kör väl igång helt enkelt förresten. Det här är 5N. Det är alltså den näst ljusaste neutrala. Väldigt, väldigt mycket krämigare än vad jag trodde. Jag trodde jag skulle behöva jobba med den på samma sätt som jag jobbade med. Fick jag lite på fingret. Som jag jobbade med primern, men absolut inte. Ska vi se. Den här heter alltså Slapstick Foundation, om inte jag missminner mig. Slapstick Foundation, ja. 5N och jag chansade lite på nätet då med färg. Ska vi börja något sånt där eller? Vi ska se. Jag tror att det här är en ganska lättviktande foundation, men vi får se. Då tar jag Kabukin då. Vad heter den här då? BFF tror jag. Färgen är nog ganska bra tror jag. Något ljus kanske. Men jag går ju hellre för ljus då än för mörkt då. Oftast i alla fall. Spreader ut jättefint. Ja, den är nog lite ljus faktiskt. Det måste jag ge den. Men det är ingen panik, jag fixar ju det sen givetvis. Jag skulle säga att den har lätt till medium täckande kanske. Alltså den är mer täckande än vad jag trodde. Jag trodde att det här skulle vara mer som ett tinted balm. Det är ganska länge sedan som Lush släppte de här. Och det är först nu jag har come around. Nej men alltså den är lite ljus tyvärr. Men det löser sig. Jag fixar det med lite bronzer och så sen. Det brukar se okej ut. Nej men alltså den är... den ser väldigt fin ut måste jag säga. Jag vet som sagt inte riktigt vad jag förväntade mig. Jag måste nog ta lite till bara. Och då håller man den här lilla vaxgrejen. Lite svårt med naglarna. Jag får inget grepp om den riktigt. Men den är väldigt mjuk. Så stoppar jag tillbaka. Den kan ju inte vara så resevänlig för den kan ju, jag antar eftersom den är kokosnötbaserad att den smälter även i förpackningen om det blir lite varmt liksom. Okej, nu har jag applicerat den. Vad ska jag säga? Alltså den är ganska mässig. Alltså jag har foundation här, jag har foundation här. Jag hade lite foundation i håret som jag fick plocka bort. Och så, men den ser väldigt bra ut på huden. Förutom att den är lite ljus, jag ska zooma in i lite tror jag. Så ser den väldigt fin ut. Den har absolut ingen hög täckning. Nu har jag lagt ganska mycket. Och det är bara för att jag skulle se om jag fick upp foundationen lite i täckning liksom. Och jag tycker att den sitter ganska fint. Den är lite fräckig runt min näsa. Och jag är lite rädd tyvärr att den inte kommer hålla upp så bra eftersom det är så oljebaserad. Eller snarare kokosoljebaserad, för den är ju... Jag är en väldigt varm person. Och jag kommer att svettas även om jag jobbar ett minipass på jobbet idag. Och jag vet inte, det känns som att den här kommer att glida runt. Alltså den sätter sig inte riktigt redan på näsan och sådär. Which I am a little bit concerned of. Jag vill klappa lite på den här bara, vi ska se här. Det kanske är verktyget också, det får man inte glömma bort. Jag har ju aldrig använt den här foundationborsten. Men den känns ju fantastiskt, borsten gillar jag jättemycket. Alltså verkligen jättemycket. Det blir lite bättre när jag klappar. Jag skulle vilja haft en beauty blender men jag har inte det idag. Jag får kanske få gå och hämta en, men jag gillar ändå hur den ser ut. Den ser frisk ut. Jag ser pigg ut förutom att jag ser väldigt blek ut då. Så ser den väldigt fin ut. So far so good. Ni får ju se hur hela basen ser ut när allting är färdigt sen. Men som sagt, den blir väldigt kladdig väldigt fort. Och jag tror inte att det är mitt fel. Men det kanske det är. Sen tar vi concealern då, kommer i samma koncept. Den här har jag i färgen 1C. Den här ser ganska kall ut. Jag vet inte varför jag tog C. Men det här är i alla fall, det gör ingenting att den är lite kallare runt ögonen. Men den här ser mer ut som en... Nu ska vi se här. Som en liten...
Jag vet inte. Här är ju det samma sak, nu tog jag fel kartong. Med ingredienserna då, den här heter, nu ska vi se, Trix Sticks 1C, och första ingrediensen igen är ju då coconut oil. Så att jag tycker verkligen att man ska hålla det i tankarna. Jag var inte superkall faktiskt. Jag har ju väldigt rosa idag, så det gör ärligt talat ingenting, allt kommer se kallt ut. Oj, den glider ur den här, kolla. Jag höll inte den speciellt hårt, men det kommer ut på vaxsidan. Oj, oj, oj. Jag skulle ha haft jättesvårt att använda de här. Det är synd, för de känns väldigt bra hittills. Men alltså, jag höll inte den speciellt hårt, och nu gick hela vaxet sönder i botten. Alltså, den har spruckit här. Vilket är lite oroväckande. Jag antar dock, och jag tror ärligt talat att det är snarare så jag skulle använda det, att jag skulle hålla den så här i, fast, jag ska stoppa tillbaka den här bara, fast jag skulle lagt dem i en plåtburk, för det är enklare att hålla lite mer hygieniskt tycker jag. Och sen hade jag tagit en pensel, för den är så pass mjuk allihopa. Jag hade tagit en pensel och lagt på, inga konstigheter. Jag jobbar så med många foundation, så att jag har inga problem att göra det. Jag ska stänga in den där lite. Så att, ja, vi får se. Nu ska vi se här hur den här applicerar. Jag ska gå och löta en beauty blender bara. Jag gillar ju inte penslar under ögonen. Jag har gillat min blend är full och en svamp. Så jag ska gå här och löta en svamp, så ska vi se hur den känns på riktigt. Okej, svampen, det här är Kix Beautys svamp. Och den älskar jag, den är jättemjuk, jättehärlig. Och mycket bättre med en svamp. Inte för att jag inte tyckte om penseln. Jag gillar bara inte penslar precis upp under ögat. Wow, den här funkar alldeles fantastiskt med en svamp. Det är lite kakig, ni vet, så här runt näsan och så. Och det tycker jag är lite konstigt att jag är, eftersom det här är en oljebaserad produkt. Och den är liksom inte torr på något vis, den torkar inte heller ner, det känner jag direkt, utan den stannar som en kräm. Man måste definitivt sätta den här. Bara like it alltså. Förutom då att den lägger sig lite under näsan. Ni ska få se nu innan vi sätter någonting. Som sagt, ni är van att se mig väldigt, väldigt högtäckt. Och ni är också van att se mig lite mörkare än så här. Den är ganska ljus som ni ser så här. Men alltså, den sitter jättefint på huden tycker jag. Som sagt, precis runt näsan. Och precis upp under ögat. Och där brukar de flesta inte se så fint ut. Jag ska ändå lägga ögonskugga där sen. Där ser de inte jättefina ut. Och den har också lagt sig, du vet, så här jättelite fina linjer. Men det är som sagt en kräm, alltså en oljebaserad foundation liksom. Så den lägger sig helt enkelt i fina linjer. Man måste liksom ta ut det, klava ut det och så sätta med puder. Och det ska jag göra sen. Men alltså, den ser jätte, jättefin ut. Så vi sätter med puder och ser hur det känns. Okej, så pudret Lush har är Emotional Brilliance, ansiktspuder. Det finns ingen anledning att glänsa med det här nedmattande pudret med jojoba, olja heter det inte, men jag kan inte säga det, och talk. Så jätte nice. Så jag kör och sätter det här helt enkelt, och jag kommer använda en kombination tror jag. Nej, jag kommer använda en, ska vi se. Jag kommer använda en pulpuff, för det gör jag ju alltid. När jag satt med puffen, vilket känns fantastiskt bra, då kommer jag nu att ta lite grann på penseln. Den här stora puderpenseln, jag kommer använda den mer givetvis. Men jag sätter ju alltid med en puff, så jag tycker att det är rimligast. Och sen så sätter jag lite mer på de ställena där jag liksom vanligtvis inte sätter så himla mycket. Och sen så går jag och gud vad mjuk och skön den här är, utan att vara för mjuk, för det finns en sån grej som puderpenslar som är för mjuka. Gud, min bas ser riktigt fin ut. Mm. I think I like it. Jag gillar verkligen, verkligen pudret, det kan jag säga. Alltså verkligen, verkligen. Det där är någonting jag börjat med på. Man behöver inte upprepa adjektiv liksom. Nej men, ärligt talat, pudret trendas jätte, jättebra. Jag ser fram emot att testa det över lite utav mina andra andra produkter liksom som inte är Lush. But it looks pretty good, right? Vill ni se hur det ser ut en sista gång innan jag går in med puder och såna grejer? Eller nej, bronser och sånt givetvis. Som sagt, det ser fint ut. Jag är betydligt mer nermattad nu givetvis.
But I think it looks pretty good, doesn't it? Men vi kör på lite solpuder och sånt tror jag, så vi zoomar ut igen. Jag har plockat fram min Kali Contour ifrån Smashbox. Jag kommer använda bronsen, rouget och highlighter. Och så ska vi se hur det appliceras. Så jag kommer börja med den stora pluffiga penseln, som jag då precis sa att jag tyckte mycket bra om. Så jag fyller den, slår av, och så ska vi se hur det känns med lite solpuder. Eller mycket. Nu ska vi se, okej. Det jag kan säga är att basen är kladdig även om jag har satt den. Men penseln, just saying, penseln feels damn good. Penseln känns jättebra. Jag ser fram och kolla hur mycket liv jag fick mitt ansikte. Jag är inte färdig där givetvis. So damn nice. Jag applicerar bronser överallt, men det här känns jättebra. Kommer definitivt att gilla den här penseln. Eller använda den här mer. Okej, nu börjar jag känna mig mer vid liv igen. Älskar den här stora penseln. Jag kommer köra den till rouge också, så får vi se hur den känns. Men jag älskar den, den här kommer jag använda så mycket. Oh yes, älskar också Kali Contour här från Smashbox. Lush har ju lite så här mer sminkprodukter. De har ganska mycket smink faktiskt. Och jag testar dem lite pö om pö nu, men jag tänkte att vi börjar med foundation och det och se om ni tycker det är roligt. Men alltså, wow. I'm feeling very nice. Alltså, we're very nice. I like it. Vi ska gå vidare till highlighterpenseln. Den är jag ju orimligt taggad på. Kali Contour även där. Jag får bära upp min lilla spegel igen. Så får vi se. Åh ja, den här storleken är perfekt. Ni vet ju att min absoluta favorit är Linda Hallberg 306. Men det är en jättebra storlek. Jag gillar formen. Den är inte för hårt packad. This one I will like. Och jag är ju väldigt, väldigt picky med highlighterpenslar, det vet ni ju. Kolla va. I really like it. Jag springer bara och gör klart mina ögon och en läpp. Och sen så pratar vi lite om produkterna innan vi går vidare till check-ins under dagen idag. Så, nu är jag klar då. Okej, först och främst, penslarna får toppbetyg. De kommer vi inte prata mer om senare idag. De får verkligen absolut toppbetyg. De är inte jättebilliga, men de är inte heller jättedyra. Så jag gillar det verkligen. Jag gillar verkligen Lush koncept. De är veganska, de är handgjorda, de är alltså omsorgsfullt liksom framtagna. Och jag gillar verkligen det. Så Lush penslar får definitivt en stor tumme upp. Jag ser fram emot att använda dem med mer av mina andra produkter. Ansiktspudret, älskar. Kommer definitivt använda igen. Jag gillar verkligen både concealern och foundation. Alltså min hud ser bra ut tycker jag, om än lite ljus då. Men jag tycker att det ser bra ut, det blir sådär också när vi beställer från nätet. Vet när det inte finns någon typ av färg. Ja men det är jättesvårt tycker jag i alla fall att välja färg. Och jag underskattar alltid hur ljus jag är. Och ja men du vet så. Men jag tycker att det ser bra ut. Så ni kommer få en sista liten närbild nu, och sedan så kommer jag att åka till jobbet och ni kommer få en närbild när jag kommer hem igen. Men så här ser det alltså ut. Så här ser alltså mitt ansikte ut och ganska nära. Jag tycker att det ser fint ut. Som sagt, det ser inte perfekt ut, men det ser fint ut. Huden känns fantastisk, jag känner mig återfuktad och liksom inte stram eller torr någonstans. Which I really really like. Så då får vi se hur det ser ut under dagen sen. Så, jag hoppas att ni fokuserar. Jag ser inte riktigt min skärm för att det är sol utanför fönstret direkt. Men min bas ser jättefin ut. Jag är mycket taggad på att se hur den här kommer se ut under dagen. Så här ser det alltså ut. Nu står jag framför mitt vardagsrumsfönster. Looks pretty damn good. Vi får se hur det känns under dagen. Hej på er, nu är klockan så mycket som 15:23. Jag har alltså haft den här foundationen på mig. Körde vi ens en check-in time i morse? Klockan var i alla fall 8 typ när jag var färdig. Så vi håller det vid så. Det är alltså 5, 6, 7, 8 timmar. Typ en arbetsdag i alla fall, jag har bara jobbat halvdag. Men så är det i alla fall. Så här ser min bas ut nu. Det som jag tänkte på ganska omgående är att det blev väldigt, väldigt glansig om näsan. Väldigt, väldigt fort. Alltså det tog en timme kanske. Jag är också ganska väldigt oljig så här. Om jag skulle röra mig ansiktet nu, hade det här varit en arbetsdag
när det inte är corona time, där man jobbar väldigt, väldigt mycket mer på jobbet, alltså sminka mycket och sådär, det gör inte vi just nu. Då hade jag, du vet, fört undan mitt hår, satt upp det, satt ner det varje gång jag sminkar och sånt. Och då tror jag att jag hade rört mig själv mer i ansiktet. Sedan rör jag mig själv väldigt lite i ansiktet nu på grund av corona, och det tänker jag på lite extra. Så att då har det liksom inte försvunnit så mycket. Jag har börjat lösa upp lite här, så att den är ju verkligen inte något för någon som är minsta lilla oljig. Men överlag tycker jag att den är väldigt, väldigt fin på huden, det måste jag säga. Och jag fick flera kommentarer utav mina kollegor typ i passagen som vi bor med, för jag var och pratade med dem lite i morse om corona och jobbet och sånt. Och då, ja, då i alla fall så sa flera att de tyckte att jag hade väldigt fin hud. Så att jag tycker det känns väldigt, väldigt bra faktiskt. Så jag måste säga att jag gillar faktiskt både foundationen och concealern. Jag är ju som sagt inte ett jättebig fan av att de är kokosnötolja baserade. Men ja, jag vet inte. Det känns ändå bra. Pudret däremot kommer jag definitivt använda igen. Penslarna absolutely. I love them. I will use them a lot. Så det var allting för den här videon, jag hoppas att ni tyckte att det var roligt att jag testade lite smink från Lush. Om ni vill se fler såna här videor, glöm inte bort att lämna tummen upp. Glöm inte bort att prenumerera om du håller kvar så här länge. Så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!